Nu ska vi prata om hur vi ska gå vidare. Hur ska man egentligen kunna klara EHMs krav? Och hur ska vi samverka? Vad är viktigt att tänka på när det gäller samverkan? Och hur kan man få glädje av vad andra har gjort? Vi ska få höra två mycket initierade talare på det temat. Och vi börjar med att välsa Linn Waller, Västra Götalandsregionen, välkommen upp. Du är ansvarar för samverkan mellan 49 kommuner och, vä oh, förlåt, och Västra götaland mm. eh, Hur ser du på utvecklingen av samverkan? Och gillar du det här med att dela digitalt? Undrar jag också. Välkommen. Ja. Nu ska jag ta den här. Bara. Tack så mycket, kul att vara här. Eh, ja, jag ser ju lite utmaningar här, men jag kommer väl till det. Jag tänkte att jag ska prata om omvärld, utmaningar och praktiskt arbete. För vi har pratat väldigt mycket om det nationella, det regelverk, och det ramverk och så vidare. Men hur gör vi det faktiskt praktiskt än? Och Vilka komponenter har vi att jobba med och vad har vi att förhålla oss till? Jag satte de här två delarna helt enkelt som jag tänkte hålla mig runt. Hur tänker vi kring identitet och åtkomst i ett samverkansperspektiv? med gemensamma nationella och regionala system, behov av stöd och sammanhållning av frågan. För det, är som så här, det här är en svår fråga. Och I många fall så lägger vi det på nationell nivå och sen så ramlar det rakt ner på respektive organisation att försöka förhålla sig till det. Och där har vi olika förutsättningar och möjligheter att ta till oss den frågan och många behöver stöd i olika nivå helt enkelt. Den andra delen är också hur ska vi förhålla oss till de nationella aktörernas tjänster och krav. För det Precis som vi haft uppe här tidigare idag så har vi lite olika information från olika håll och vad ska vi förhålla oss till? Det är svårt när man får ett informationsbrev från en aktör som säger en sak och sen ett annat från en annan som säger raka motsatsen. Hur ska vi agera nere på planen? Det känns lite som någon slags situation kan jag ju tycka. Alltså. Att, eh, att man, väljer, att man ska nästan ska välja sida, på något sätt. Jag kommer då från Västra Götaland. Jag jobbar i en gemensam IT-samordningsfunktion. Jag leder den. Och Det är en samverkansfunktion mellan de 49 kommunerna i Västra Götaland och Västra Götalandsregionen. Eh, vi har helt enkelt ett gränsland som vi jobbar med, med gemensamma tjänster och eh, och mycket är ju egentligen att få till ett samarbete. Det har kommit en bit, men det krävs otroligt mycket här. För Det här är ett utvecklingsområde för att komma bort från stuprören. Vi är självständiga, organisationsneutrala, även om jag då tillhör Västra regionen. Det här är viktigt för att kunna ta de här olika perspektiven och ta vad ska jag säga, båda parters behov. Och vi har gemensam styrning och ledning. så vi har alltså respektive part, Kommuner och regioner sitter gemensamt och styr vårt arbete för hur vi ska utveckla det i Västra Götaland. Vi har kommit en bit, men vi behöver komma mer. Och I de här regionala tjänsterna och förvaltningen som vi har här så måste vi förhålla oss till identitet och behörighet från alla dessa organisationer. Så sambi, identitet och behörighet, är absolut en fråga. Tittar vi på behoven, så är det här. jag tror att det här är generellt för alla. Vi vill ha en säker hantering av personuppgifter. Och Vi vill ha en säker men enkel användarupplevelse. Den här kan jag nog inte nog trycka på. För att är, Vi har våra användare som ska komma in i det här. Det ska göras på ett säkert sätt. Men det måste också vara enkelt för dem, så att det inte är krångligt. Så då då gör, tar man genvägar. Och blir det extra pålagor och hur man ska göra så, så följer man inte. Single sign-on, det är väl någonting som vi har efterfrågat i jag vet inte hur många år. Eh, det måste vara som så att jag identifierar mig en gång. Man är van vid det från, från privata sidan, att jag går in och sen så är jag inloggad, jag är jag. Eh, men vi har kanske inte riktigt det här emellan och inte när vi ska in i våra lokala, regionala och nationella system. Så att det är den här helhetsbilden som jag också efterfrågar. Vi måste tänka helheten hela tiden. Vi behöver absolut en förbättrad och mer effektiv behörighetsadministration. Och här kommer jag till viss del in på den nationella referensarkitekturen för identitet och åtkomst. Jag tycker det är smart att bryta isär det här som man inte har för respektive system ska ha sin katalog och hur får jag jobba i det här systemet. Utan ja, ja, jag har den här rollen, jag har de här behörigheterna, då får jag Ta del av den här informationen, oavsett system egentligen. Vi behöver också tydliga och bra rutiner. Och det är ganska svårt att sitta och jobba med dem själv. Hur ska vi jobba med det här? Ja, vi sätter upp de här rutinerna. Vem, vem benchmarkar vi det emot? Vi behöver hjälp i det här hela, hela tiden. Vi behöver också strukturer för support och stöd. Det är ganska svårt ibland att nå nationella aktörer i de här olika frågorna, när man, när man har småfrågor för att komma framåt. Så att det behövs de här olika nivåerna. Eh, och så standard. Och sen så kan jag inte trycka ord på samverkan. Det är Jag lever och andas samverkan. Jag tror att det är enda vägen framåt, men det måste ske på olika nivåer. Om vi då går över på Eh, mer mot identitet och åtkomst och vad vi har att förhålla oss kring eh, omvärlden. Den stora delen som har dragit igång det här ordentligt får man väl ändå säga är dataskyddsförordningen och GDPR. Och då har vi E-hälsomyndigheten som ändå har tagit steg i det här och det är jättebra. Men det för ju med sig ganska mycket saker runt omkring. Och Här blir det att man tittar på det och säger att men vi behöver ha en viss tillitsnivå för att komma åt vår information. Ja, Sambi har vi som ligger och omsluter det egentligen. Vi behöver en, en LOA 3 eh, enligt det då tillitsramverket. Vi behöver ha de här olika tjänsterna. Eh, och på det så ligger ju också i nästa fall DIGG. Före detta är legitimationsnämnden som då säger och granskar på vilken eh, nivå respektive e-legitimationsutfärdare ligger kan man säga, eller att de är godkända på LOA 3. Och just det här fallet så påverkar det de nationella tjänsterna. Och det är kanske här som det börjar bränna till för, för oss. För här är det de nationella tjänsterna, och okej okay, då är det NPÖ och Pascal. Man ser att det är en nationell aktör som jobbar med det här och vi har en inloggningsmetod med en tvåfaktors eller en stark autentisering, som i dagsläget då inte är godkänd. Vi har sitt där. Vi har en behörighetshantering som bygger på HSA för att komma åt det här. Och det som blir nu, att nej, det räcker inte, då. vi ska lägga på en till sak och sedan lägga tillbaks till i organisationen att, att lösa det och bli medlem i ytterligare en sak. Så här blir det lite svårt. Och I nästa fall så påverkar det också våra regionala och lokala tjänster. Hur ska vi förhålla oss till inloggning på det här sättet? I våra lokala och regionala tjänster. Så det blir ganska mycket jobb runt frågan. Vi behöver bli eh, tjänsteleverantörer, hoppas jag använder rätt ord, till och Så, vidare. så att Det är mycket som för med sig. Det växer, den här bubblan. Så att att säga det är enkelt och det är bara det här regelverket. Ja visst, det är det. Här, men det för med sig ganska mycket runt omkring. Eh, tittar vi på Sambi så har vi fått höra det flera gånger. Jag skulle säga att det är de här fyra stora delarna. Det är väldigt tekniska delar. Faktiskt i botten. Även om vi har ledningssystemet och det mjuka hur vi, hur vi faktiskt gör det här. Men det är ganska tekniska delar som hänger ihop. Och vi har flera olika byggstenar för de här olika eh, komponenterna kan man säga, som vi kan vända, vi kan byta ut lite. Men vi har också en, en, en redan uppbyggd karta med lite hål i, att förhålla oss till. Hur ska vi plocka in de här bitarna i det vi redan har? och Vilka saker kan vi återanvända? Vad behöver vi byta ut? och Hur ska vi göra det på ett nytt sätt? Jag gillar ju Tetris, så att det här blir det hur kan vi bygga från vad vi har och, och få ner det här igen och börja från ett rent kort kan man väl säga. Tittar vi specifikt på de här, de här ska jag då granskas och godkännas också på den nivån, men tittar vi på de här olika komponenterna, vad innebär det och vad har vi för byggstenar? Om vi börjar med e-legitimationsutfärdaren då. Då har det också varit en en fråga sedan länge. Det här privat kontra tjänst. Och det är en ganska stor fråga. För det första, ska vi använda bank-id och så vidare? Eller ska vi ha en specifik tjänstelegitimation? Och det finns både röster för båda delarna. Ehm. Och det är ganska viktigt att bara ha, ta ett ställningstagande där först och främst. Vi har tjänster som använder de privata e-legitimationerna idag. för åtkomst, som i så fall också ska styras om. Så att det är, det är de delarna. Sen har vi också det här att förhålla oss till. De godkända e-legitimationsutfärdarna idag. Huddinge kommun med eget tjänstekort. Det är ingenting som någon annan än Huddinge kan använda sig av. Säga. Vi har Verisex Freja eID AB med Freja ed Som egentligen är den enda då nationella godkända lösningen POLOA 3 som tjänstelegitimation. Och sen så har vi Inera som organisation som är godkända men utan en e-legitimation. Det blir också spännande för här har vi en halv miljon kort som ligger ute som vi inte då kan använda. Och hur ska vi förhålla oss till det? Här ligger också lite av väntan. EFOS var en, en del i det här, där man sa att ja, men här kommer det, vi kommer få en ny kryptering på kortet helt enkelt, för att det ska vara gångbart. Vi har strukturer uppbyggda kring det här. Det är också, hur ska vi förhålla oss? Ska vi bara kasta ut det och gå på Freja? Det är en jättestor fråga och det är ganska så stora investeringar redan gjorda i det här med att bygga upp de strukturerna, bygga upp samarbeten. Jag kan väl också nämna det att sits korten eller EFAS-korten, när de kommer... Det är också, användningen är ju utifrån det här multifunktionella kortet. Vi använder det till ganska mycket olika saker. Eh, och det kan vara för och nackdelar om man skulle ha brutit isär det eller ha ihop det. Men vi använder det för passage, vi använder det till viss del som identifiering och så vidare. Och det finns röster som talar om att vi vill ha ett kort för att vi ska kunna använda det ant och vi ska kunna legitimera oss och vi ska kunna ha det som e-legitimation. Alltihop. För vi vill inte ha flera olika som vi ska plocka upp hela den här raddan. Till att vi då ska bryta isär det kanske. En e-legitimation ja, använder vi bara för att komma in i våra system. Medan ett kort, ja, men det har vi för passage och det är en annan process. Samtidigt så är det viktigt att följa processen för inpassering. För kommer du åt alla datorer som är inne i lokalerna så är det också en process som måste hänga med. I Västra Rötaland så har vi en gemensam utgivningsorganisation för SITS. Vilket innebär att vi försöker strömlinjeforma det här. kan man väl säga lite väl grann. Vi har gemensamma roller, vi har gemensam uppföljning av regelverk och allting. Vi har geografiskt spridda platser där dit alla kan gå för att hämta ut de här korten. Och Det är ju någonting som vi gärna vill återanvända eller bygga ut. Och just nu så står vi ju lite, i, lite i vågskålen här och vetar. Ska vi... Ska vi fortsätta med det eller ska vi, ska vi titta på något annat? Organisationen finns där, men är det den här lösningen vi ska gå vidare på? Så Det är inte så enkelt på den här nivån, utan vi måste hitta en väg fram. Och det är där man behöver en, ett stöd också från nationella aktörer. Ja, vi har det här regelverket, de här är gångbara. Vi kommer följa eh, utvecklingen hos de eh, byggstenar eller förutsättningar som finns för att det ska komma in i tidplanen. Går vi på nästa så är det då attribututgivare eller katalog, AD, metakatalog, HSA. Här har det ju varit ganska stora diskussioner om HSA och egen katalog och så vidare. Och det är ganska stort jobb att göra kring den här katalogen. Det är inte så enkelt som att bara sätta men vi sätter upp vår egen katalog. Den ska vara kvalitetssäkrad, den ska vara uppdaterad och den ska ha standardiserade datamängder. Och vi har ett, attribut, ett gäng attribut nu egentligen då i, i Zambi. Och De är standardiserade, men då gäller det att bygga om sin katalog för att de ska se ut på exakt samma sätt, för att tjänsterna ska känna igen det. Och det är inte bara Vi har också i i HSA så finns det synkningar mot nationella register, HOSP-register eh, och eh, personuppgiftsregister, för att hålla de här uppdaterade och få ett stöd i det. Och det är inte det lätta. Ska man börja ringa då igen till Socialstyrelsen om man vill bygga upp en egen katalog eh, för att uppdatera sina legitimerade yrkesgrupper? Det är ganska mycket som hänger ihop med det här. Så att jag tycker man måste vara tydlig i vad, vad innebär det om man tar en annan väg. Och Vad innebär det om man tar någonting som redan finns? Alltså man måste vara väldigt tydlig i, i konsekvenserna av att välja en annan väg. Det är helt okej. Okay. Och det ska finnas. den möjligheten. Men man måste visa också på vad innebär det Vilket jobb innebär det? Och vad måste, Vilka krav finns det då att följa upp på det? Jag tror inte heller att vi i första läget kommer kunna komma ifrån HSA. Eller vad man ska säga. För Det finns ganska mycket andra uppgifter som finns där som, som ligger upp i andra tjänster, så det är också ett, ett eh, ramverk för det. med att Information går upp i 1177, det går information som Pascal hämtar, och andra information bakom sen. Om inte, jag vet inte om allt kommer i biljetten, där har inte jag koll. Men det finns många sådana delar. Vi har roller för att följa upp loggar och så vidare för både NPÖ och Pascal som ligger i HSA. Så att det är, man måste tänka den helheten. Så vi kanske kan bryta isär den första delen, användarna, men resten. Och tittar man på attributen så är det fortsatt HSA-id, som jag läste nu här senast, för vårdgivare och vårdenhet. Hur ska du få in det i din egen... En, en separat katalog i så fall. Så är det egentligen bara HSA som gäller. Varför säger man inte det i så fall? Eller kan man säga att ja, ni får göra så här, men ni måste ändå synka mot HSA för att hämta den här informationen? I Västra Götaland, om jag gått tillbaka dit, så har vi respektive organisation har ansvar för sin HSA-katalog. I de allra flesta fall, det vill säga de allra flesta kommuner, har en, en manuell uppdatering av HSA. Det vill säga man sitter och knappar in i HSA Admin. Men det finns alla möjligheter att synka sin information. Och då kommer jag återigen tillbaka till det här med standardiserade datamängder. Anledningen till att vi inte synkar idag är ju för att det är en ganska stor utmaning att få sin katalog att se likadan ut. För att synka den här informationen upp och ner. Det är ett ganska stort jobb. Så att vi har ju då möjligheten att egentligen synka upp uppgifterna från vår lokala katalog. Alla ansvarar för den nere hos sig. Men vi har inte kommit dit och samma utmaning kommer ligga i Sandby om vi skulle ha en katalog. Att datamängderna måste i vilket fall uppdateras och se likadana ut. Nu är jag kanske ganska teknisk men det, det, här, det här måste göras i så fall. Tittar vi på nästa del så är det identitetsintygsutgivaren, alltså IdP. Den kopplar samman och verifierar. Det legitimation och attribut, helt enkelt. Och I första läget så kan man ju tycka att ja, men det här är en ganska tydlig burk, så här, men när man tittar efter lite så blir det lite som den här omöjliga figuren. Att ja, men det, Nej, den går här bakom och den går lite hit och, och så vidare. För de här bygger på varandra. Om vi då ska säga att vi har eh, HSA som attributskälla, ja men då måste vi ju integrera dit. Hur funkar det då om vi har en lokal IdP? Framförallt för de som idag har manuell uppdatering av HSA. Eh, hur gör vi med, på vilken nivå helt enkelt lägger vi det här? Och det finns utmaningar och för, fördelar och nackdelar med alla de här nivåerna. Nationellt, ja okej, okay, vi låter någon annan göra det och vi köper det som tjänst. Om det är då av Inera eller av en, en leverantör är det fine, men då, då begränsar man sig kanske lite i det att man har inte friheten att välja. Tar vi det regionalt så måste vi ändå veta, okej, okay, vi behöver synka kanske en gång för 50 parter upp till den nationella strukturen i och med att troligen är det HSA vi måste använda i första läget om vi ska klara tidplanen Men då har vi kanske en möjlighet att lägga på våra egna e-legitimationer, man ska säga, med Yubikey och annat, på en annan LOA-nivå till exempel. Eller ska vi ha det lokalt? Men då lägger vi allt ansvar tillbaka på varje organisation. Och vi har kommuner och sen ska vi säga alla privata som kanske inte har den förmågan, utan då är det att gå och vända sig till en privat aktör. Så det går inte riktigt att frikoppla de här olika, utan man måste tänka de här tre delarna ihop hela tiden. Och du måste också tänka på hur påverkar de olika valen även andra delar runt omkring. Sen har vi också mobila certifikat som kommer in och stör det här lite grann. För tittar man på EFOS och de mobila certifikat så var det även där en, en möjlighet att du behövde bygga på samma infrastruktur med en IdP som ska kopplas till den nationellt. Eh, access och så vidare. Så det här påverkar också och det här är någonting som vi efterfrågar otroligt mycket. Eh, ledningssystem för informationssäkerhet. I, Jättebra, det är något vi ska jobba med. Men det är, det är bra att det har kommit fram idag just med att tydligheten vilka delar är det vi måste, måste jobba med främst. Självklart ska vi jobba med helheten. För jobbar vi med och vi har en supersäker inloggnings och behörighetshantering så är det fortfarande som så att användaren som inte då har koll på informationssäkerhet kopierar allting där inne och går hem med det. Att det här måste vi jobba med brett, men det är bra att veta att i det här fallet så är det de här delarna vi måste jobba med. Men att tro att det här löser helheten, det, det, det är ju inte riktigt så det är. Och här har vi också ett gemensamt informationssäkerhetsprogram i Västra Götaland mellan kommun och, och region som bygger på ISO 27001 för att jobba med helheten. in för att få in Det här. Och det märks väldigt tydligt när vi jobbar gemensamt. med de här delarna, att Vi behöver jobba gemensamt. Jag sitter med regionala tjänster. Och blir det som så att ja, en organisation har stenkoll på det här, det spelar ingen roll. för Det är den svagaste länken man ska säga, som, som sätter stannen, precis som, som sades här tidigare. Och vi måste få tid att, att jämka ihop oss. Lite att få stödja alla våra användare i en, en grundläggande informationssäkerhetsutbildning och så vidare kopplat också till det här. Sammanfattningsvis. Egentligen då. Så, så är det svårt att förhålla sig till det här området när det är många nationella aktörer och vi har byggstenar som, som saknas eller som vi inte riktigt vet hur vi ska använda. Vi har SITS idag och vi vet inte riktigt när, var eller hur EFOS kommer faktiskt just nu. Det är svårt att motivera anslutning till Sambi för, för MPÖ och Pascal. När man tycker att vi har ju de här delarna, vi har SITS och vi har HSA och vi loggar in i, i de här systemen. Men nu ska vi lägga på en, en till sak. Och då tycker man, varför löser inte Inera det? Åtminstone för en för Varför ska vi göra någonting här nu? Vi har ju gjort det här jobbet, vi följer regelverken. Men vi måste göra ytterligare någonting. Så att man är, det är svårt där. Det är också oklart hur många tjänster som är, är redo att ta emot. Sammel. Det här blir också helheten. Självklart ska vi börja med de som, som kan. Men vi kommer ju behöva förhålla oss med övriga tjänster, både lokalt och regionalt, som ska ta emot de här tjänsterna och börja jobba med det. Så att vi behöver sätta en, en större helhet, en större plan, för, för att ta oss framåt där det För jag tror absolut att det här är rätt väg att gå. Vi behöver ge möjlighet att ha olika sorters e-legitimationer. Möjliggöra för olika kataloger, möjliggöra för olika strukturella eller infrastrukturella lösningar. Men det måste också vara väldigt tydligt vad innebär respektive väg att gå och hur kan vi utnyttja det vi redan har? Eller kan vi det? Och det sista är, jag tycker absolut att samverkan och samarbete är en väg framåt i det här arbetet. Vi kommer att jobba med att titta på hur kan vi använda de lösningar vi redan har och se om det är en gångbar väg framåt i samverkan. Men det kräver också att vi får vissa svar från nationella aktörer. Det kräver svar egentligen från Inera. Det krävs svar från E-hälsomyndigheten. Kan vi gå den här vägen? För att annars är det jättesvårt att förhålla sig till det här området. Var det någon som hörde något vad jag sa det sista eller tittar ni bara hur det gick i Tetris match? Tack! Hjärtligt tack, Linn, för det här. Det var otroligt intressant att höra lite mer av det regionala perspektivet än hittills under dagen. Nu undrar jag om det är någon som har någon fråga för i publiken? Kom igen nu, någon fråga. Vi kan väl inte, alltid, vi kan väl inte ha det helt lugnt här? Nej, men ja, bra, Anders. En mikrofon hitåt. Kom ihåg att presentera dig, är du snäll. Hör ni mig? Anders Henriksson, Freja eID. Det var inte så mycket en fråga, det var mer en kommentar på någonting du sa om gemensam, att ni har en gemensam utgivandeprocess mm. för SITS. Och jag vill bara poängtera att den kan ni återanvända även för utgivningen av Freja e-id. Det, det finns kommuner som tittar på att göra det. Någon mera? Ja, man, man är ju lite nyfiken, för du har ju, Linn, ställt en massa frågor. Så, men var, vad är din lösning? Vad skulle du vilja att, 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 att um, nästa steg i det här, Hur ser det nästa kapitlet ut i den här boken, om du får skriva den, skriva den själv? Oj. <laughs> Nej, jag tror ju absolut att vi, nästa kapitel är ju att titta på referensarkitekturen för identitet och åtkomst och, och bygga på det här. Men vi behöver tid att sätta det på en, en viss nivå. Jag tror ju på en, att man har en nationell nivå, men att man sedan har regionala nivåer som kan stötta upp ett geografiskt område. Men som är, vad ska man säga, instanser av det, av det nationella, om det är standarder eller om det är infrastruktur som har tagits fram för att möjliggöra det inom ett geografiskt område med viss frihet. Jag vet inte om det var riktigt svar, men... Jag är jättenöjd. Då har jag en avslutande fråga. När ni gör någonting bra, kommer ni att dela mer av det? För jag tänker, ni är ändå en ledande region i Sverige. Hur ska de andra, som är mer förvirrade än ni, göra? Kan, ni, kan man ta hjälp av er på något sätt? Ja, vi ska väl försöka lägga upp det via Dela digitalt som är en helt fantastisk tjänst måste jag säga. Men det har inte kommit upp någonting ännu faktiskt från, från mig i det här. Men vi ska ta upp det. Och vi, har, kan vi, säga det också, att vi har testat också en regional IdP för att se över möjligheterna, men främst riktat egentligen mot mobilt efos för att kunna få igång det så snabbt som möjligt. Men i och med att det bygger på samma så var tanken att den skulle också kunna hanteras för Sambi för, för att få igång alla i en helhet på en gång. Men vi står och väger lite med mellan det. Vad sker nationellt? Ska vi göra något regionalt eller ska man göra det lokalt? Så att, eh. och har ni någon egen webbplats där man kan hänga med på var ni är någonstans just nu? Ja, vi har en, en webbplats som man kan hitta både under www.vestcom.se gits eller www.vegregion.se gits, i att det ligger Hjärtligt tack! En till applåd för Linn.